Hakuna Matata. Det är ord som är bra. Hakuna Matata gör att man blir glad. Finns inga bekymmer. Men det är glöm och dag. Det är en härlig fri. Inget, men driva på lotto. Just det, de två orden kommer att lösa alla dina problem. Vad kommer till exempel? För när han var ett vårsvinsbarn. När jag var ett vårsvinsbarn. Vad snygg du är. Tack. Hans mage var klang, det var inte så lätt. Blivit uppåt så hade han blivit mätt. Jag var känslovig, trots mitt tjocka skin. Det var så svårt, ingen polare som ville bli min. Åh, vilken skam! Han skämde så! Vill du helst byta namn? Vad betyder namn? Varje gång som jag skuttar! Hur kändes det? Varje gång som jag... Håll käften, Pumba! Åh, jag pruttar! Hakuna Matata! Det gjorde jag mig bra! Hakuna Matata! Gör att man blir glad! Det var en bild egentligen, förstår ni? Mamma, gud! Helt varm! Mat! Jag skulle kunna äta dig! Vi har just släppt på raporna. Ja, men jag vill ha... Men du då? Men lägg av! Min fatta! Nu får du ta upp skärpet, tycker jag. Kom nu, här kan du finna lite gott sak. Vad är det där? Jag vet inte, prova. Det är så läskigt! Det var inte äckligt. Mm, det där var gott det! Det smakar som maskar, fast det är något annat. Det där var ju min! Oh, du kan få smaka lite om du vill! Kom här, jag har backat upp det här till dig. Varsågod. Ja. Här, en blå. Jag tycker om blått. Varsågod. Ät här nu. Ät här. Var är masken min? Rippa! Ska vi se här? Skit i munnen! Just det! Röda man är snyggare än din. Alltså liksom bara. Det var jag har smakat. Fick du